HVTV presenteras av Invid, Intersport, Jönköping University och Finnveden Executive. Björn Melin, jag kom back när HV71 spelar Champions Hockey League på lördag mot Sönderjyske. Björn, hur känns det att vara tillbaka i laget? Riktigt kul att vara med igen. Det var surt att kolla de två första faktiskt, men känner mig riktigt bra i kroppen, så det ska bli kul att spela nu. Ja, berätta, hur har rehabiliteringen varit för dig? Den har varit superbra. Fått sköta den i lugn och ro ihop med Frosty hela sommaren och samtidigt kunna träna på det man behöver. Så jag känner mig i bra form och skadefri. Mm, den här veckan då, när du har kört för fullt här nu ett tag med laget, har det känts bra i kroppen? Ja, jättebra. Pigg, fräsch, roligt. Härligt gäng att köra med. Ja. Annars då, vad har ni fokuserat på den här veckan sen förra Champions League-matchen? Det är väl allt ifrån anfallsspel, försvarsspel och mycket spelvändningar och få upp tempot lite i matchen. Sönderjyske som motståndare, vad vet du om dem? Jag vet ingenting, förutom att generellt sett över Europa så har alla ligor ett bra lag och de vann danska ligan, så de är nog jättebra och taggade. Mm. Nu är det ju dubbla hemmamatcher här, både lördag och söndag är HV-dagen. Hur känns det för er som lag att ha en sån här god hemmahelg? Jag tror att det har varit en lång träningsvecka. Alltså, mycket träning måndag till fredag nu, så alla har längtat efter match. Det är nog, jag tror att alla lag känner att det ska bli jättekul. Mm. HV-dag som sagt på söndag, familjens dag. Hur är känslan när man kliver in på HV-dagen? Ja, men det är speciellt. Alla fans som bryr sig mycket om HV kommer vara på plats, tror jag. Så det är väldigt speciellt att träffa alla, det är jättekul. Mm. Och så har vi Samir och Viktor här som spelar för publiken. Vilken är din favoritlåt med Samir och Viktor? Ursäkta? Vilken är din favoritlåt med Samir och Viktor? Ja, det är Groupie såklart, eftersom mina döttrar älskar den.